en AliExpress haul. Hål. Ja. Och om ni inte vet vad AliExpress är, så är det typ exakt som eBay, tror jag. Ah! Jag har brännsår på knät. Jag ramlade på innebandyn. Så tog jag min nagel och köttade igenom det. Ja, så den här videon tänkte jag helt enkelt visa det som jag köpt hem ifrån AliExpress. Jag beställde det här den 27 januari. De 10 grejerna kom efter 2 veckor. Fram till en månad, en vecka. Då kom de sista grejerna. Man vet, det tar lite tid, men det är lugnt värt det. Och en sak när jag köper alltid fri frakt på AliExpress. Man ska aldrig köpa utan fri frakt, då är man ju knasig i bollen. Och vi kan ju börja med mina hippie shades. Så här. De här glasögonen kostade $2.20. En dollar ungefär 8 kronor, så det var typ 16 kronor. De känns inte billiga. Alltså det är så här bra kvalitet. Och jag beställde dem i brunt glas och sen guldiga bågar. Där har vi mobilen. Och jag passar inte särskilt jättebra i de här. Men jag tänkte att man kan väl testa liksom, och då är det bra att köpa för att de är väldigt billiga. Men alltså om man har dem så här så är det ju inte fint. Så har jag köpt ett anklet. En, vad heter det? En fotlänk. Och det är så här guldigt med små löv och det är jättefint. Det känns ganska bra kvalitet. Och det är väldigt fint. Och det kostade $0.60, alltså typ 5 kronor. Sen till en annan superstylish grej. Tada! En badmössa. Och man kan ju inte ha en vanlig badmössa, hallå, vad tror ni? Man måste ju ha lite stylish. Jag beställde den till min mamma också, för hon lade den, fast den är typ en annan färg. Man fick inte välja, för jag hatar lila, men den här är ganska söt ändå. Och det är så här spets här, och så är det liksom en rosett. Och så, den funkar, jag har faktiskt testat den här, den funkar skitbra. Den läcker inte. Den här kostade $1.48, vilket är 12 kronor kostade den. Om vi ska fortsätta på hårspåret så har jag beställt en sån här fin. Det är en Fashion Quick Dry Bath Magic Hair Products Towel Hair Turban Hat Shower Caps Woman Adult Free Shipping. Om ni inte förstod, vilket jag förstår, varför gjorde ni inte, hallå? Det är en sån här turban, vet, som man torkar håret i. Men det enda dåliga är att den här, alltså, nu är jag knut så jag kan inte visa det, men här sätter man huvudet. Så tar man ner håret framför ansiktet. Så vrider man upp den här, så gör man så, här i ansiktet. Och så knäpper man fast här, men den här är alldeles för kort, det här är typ för bebishuven. Så, därför har jag satt fast en tofs här på baksidan. Och så kan vi göra så här. Och då blir den liksom lagom stor. Men den var ändå värd $1.27, alltså vilket är 10 kronor. Sen så har jag köpt en klocka. Så här ser den ut, den är silvrig och den kommer från Geneva. Och det är så här strass runt och sen så, ja, är det bara silvrig så här band. Och jag har ingen silvrig klocka. Alltså den här kostar 2,87, vilket är 20 kronor typ. Och den funkar, alltså en klocka för 20 kronor. Bara det här uret och sånt känns som så här jättebra kvalitet och så. Det enda bandet är lite, alltså man känner att det är lite såhär cheap. Sen har vi en liten knasig grej som kostade 2 kronor. Min pappa undrade vad det här var för tortyrredskap. Det är en sån här, alltså jag vet inte vad man ska kalla det. Alltså det är liksom, först kan man sätta den här, tar man skarpa överfransarna utan att komma på ögonblocket. Sen kan man göra så, kommer det, tar man skarpa underfransarna utan att komma på ögonblocket. Och sen här så har den liksom en kam och en kam, så är det liksom olika brett. Den kostade 3 kronor. Så, så kan jag visa mig er mina favoritlösögonfrans som jag köpt så jäkla billigt. Alltså de är så fina. Det är de här. De här, hörni, kostade $0.33. Förpackningen var skitdålig, men alltså fransarna. Jag använder dem här konstant en vecka. Och de håller så bra. De här är så värt pengarna. Så gå in på AliExpress och köp lösögonfransar. Kör det bara. Jag beställde nämligen ett till paket lösögonfransar. Och det är de som jag har på mig idag. Och det är paket med 5 par. Det här 5 paket kostade $1.12. Alltså det här 5 paket kostade 8 kronor för 5 par lösögonfransar för 8 kronor. Ser ni hur fina de här är? Alltså de är väldigt naturliga. Alltså de ser inte så naturliga ut nu, men de är väldigt naturliga. Så de är ett genomskinligt band och ser de lite så här. Blandning mellan tjocka och tunna. Så här ser de ut. Och sen har vi den sista kategorin, vilket är sminkborsten. För jag, den första ser ut så här. Visst att det såg ut som en Real Techniques borste, men det var ingen text på den eller någonting. Den var liksom bara rosa.
Men när jag fick hem den så låg den i en Real Techniques förpackning. Och den, alltså det står, den ser exakt ut som en riktig. Det står setting brush, det står Real Techniques här. Alltså man skulle inte kunna se att den här är fake. Men det hade jag faktiskt ingen aning om. Men den brukar inte alltid skriva ut sånt. Det här var det dyraste som jag köpte. Och det kostade $3. Vilket är 24 kronor. Sen så beställde jag även en till borste som är en ögonbrynsborste. Samma sak med den här. Det stod ingenting att det här var en fake eller någonting. Den såg bara ut så här på den sidan. Men om man kollar på den nära så står det Tarte här och här. Så jag antar att det är någon fake Tarte eller någonting. Jag har inte riktigt så mycket koll. Men jag beställde den här för 8 kronor. För jag tyckte den här verkade så himla bra. För den hade liksom en borste här och en sån här spoolie på den här sidan. Och den sista borsten, vilket är typ den bästa. Den här jag använde idag. Riktigt himla fet kontorborste. Men den här är så bra. Man får en så rak och fin och skarp kontor. Det kan man blanda ut om man vill. Men alltså jag gillar kontor. Alltså jag gillar mycket kontor. Det är nice. Men alltså den här är så bra. Den är så bra. Den här skönheten kostade 14 kronor. Vilket kap. Men det här var helt enkelt min stora AliExpress haul. Och om ni undrar någonting så är det bara att kommentera. Ge den här videon en tumme upp om ni vill ha en till AliExpress haul. För såklart har jag beställt lite mera. Och innan jag går så vill jag bara tacka så mycket. För jag har fått 350 prenumeranter. Och det känns jättestort för mig. Jag är jätteglad, känns som jag hade nyss typ 100 prenumeranter. Och det var verkligen jättekul. Så om ni vill att jag ska göra någon speciell video eller någonting så är det bara att kommentera det. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Så ses vi i min nästa, så får ni ha det jättebra. Och glöm inte att kommentera vad ni vill se för video. Så ses vi, hejdå!